Tänk om en sitter där och så kör vi en high five. Ska vi, vänta, vill du inte gå med? Men det är fullt packat där. Jag vill man når typ inte ens.
kommer jag också stå här. Jag vill kolla hur det är skit. Kolla här. Vad är det, min ratt? Köttman!